Jag ska skriva talet 125 i grundpotensform. Så jag tar och skriver ett likhetstecken. Och så sätter jag ett kommatecken efter första siffran. här Så jag får 1,25. Och så skriver jag gånger 10. Och så tänker jag mig ett decimalkomma som finns efter femman här. Som jag flyttar två steg till vänster. Så då blir det plus två här uppe i exponenten. Så där har jag talet i grundpotensform.